till en ny YouTube-video. Och förra gången körde vi Ocean View. Nu kör vi Samba Studios. Samba Studios. Choose your difficulty. Som förra gången, hard. Character select. Och nu måste vi vara Tails. Tails. Jävla Tails, jävel. Han kört med standard. Tails. Jag vet inte att han är jävel. Please. Yes. Nu kan jag starta med en boost. Get ready! 3, 2, 1, go! Det är jättegul! Åh, lite grann. Oj, oj, oj! Ah! Shit, Mickey! Aj! Det är illa mig. Vilket näst. Vad dåligt. Okej, nu går det bättre. Kom igen. Ja, han. Nej. Nej, jag vet inte hur det går bättre. Sådär. Wow. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Vad hände? Där! Det var ju jävla tråkigt. Ah! Men jag failade trixen igen! Jag har ingen chans. Där var min sista chans. Kom igen nu. Okej, kom igen nu. Alltså, visste ni om att jag hatar Gideon? Han är min värsta Gideon. Jag hatar så mycket när jag gör Grand Prix. Ja då, och jag ligger fyra. Det går bra så länge. Ja, jag vill inte ta den här vägen. Bra, bra. Alltså körde jag bättre än förra varvet. Kom igen, Tails. Du är sämst, men jag tror att du kan köra bättre. Och du skojar med mig, det ser framför mig på Allstar. Och ligger typ först. Alltså då Allstar när man ligger typ först. Eller okej, okay, jag fick ju det förra gången. Go for it! Jag ligger på etta, King! Kör! Nej! Försvinna det, Mimi! Fan! Vad är det du säger? Oh! Fjärde plats. Ja, men det är bra ändå. Men Tails, han var inte rätt person. Ja, det här första gången jag körde med. Okej, okay, ska vi se vad det får då? Shit, legit. Och se det. Ja, skit. Så kvitt! La la la. Så, okej, nästa gång så kör vi Career Zone! Så, hej då!